einen Minuten zum Start. Man kann in un minuto alla partenza. Under 45 seconds. Under 30 seconds. Under 15 seconds. 14, elitloppet vänders final. Startbilen rullar. Där går starten i Elitloppet 2016. Samtliga är felfria. Invändigt nummer 1, Ynmekt Eripré. Lyckas han ta emot nummer 4, Nuncio, som provar. Ja, visst är det så. 1, Ynmekt Eripré behåller täten in i första sväng. Med nummer 4, Nuncio, det bakom just nu som tvåa. På gång i tredje nummer 6, Royal Fighter. Sedan har vi det bakom den här tättrion, nummer 2, Timo K. Men det är Josper Bäck som leder med nummer 1, Ynmekt Eripré. Går strax nummer 6, Royal Fighter, snett bakom sig. Och Jennifer Tillman ner på väg i rygg på ledaren med nummer 1, Ynmekt Eripré, som strax kommer upp för att passera 500 meter. Halvvarvet nå på 1.07,6. 0.07,6. Etta i andra spår, nummer 4, Nuncio. Sedan har vi det bakom som tvåa i andra spår, nummer 2, Timo K. Trea på inne nummer 7, Billy de Montfort. Det bakom följer Åke Svanstedt. Just nu trea i andra spår tillsammans med nummer 3, Rizal. Invändigt nummer 8, Oasis B. Där bakom nummer 5, Propulsion. Alva distansen återstår. Nummer 1, Ynmekt Eripré som leder. Har nummer 4, Nuncio, snett på utsidan. Vinnaren ifrån 2014, nummer 2, Timo K. Finns som tvåa i andra spår för Björn Goop. Ryggledare för Jennifer Tillman och nummer 6, Royal Fighter. Strax 1000 meters passering. 1, Ynmekt Eripré som leder. 1000 meters passering på 1.09,6. Josper Bäck som har vunnit Elitloppet 2 gånger tidigare. Leder med 1, Ynmekt Eripré. Där bakom provar nummer 6, Royal Fighter, att haka på. Likaså nummer 4, Nuncio. Som är etta i andra spår och som har jobbat den tunga vägen. Är ändå på väg att äta millimeter på millimeter. På nummer 1, Ynmekt Eripré. Då kommer också nummer 3, Resolve. Längre ut kommer nummer 5, Propulsion. Flera med chans. Välkomna in på upploppet 2016. Här är Nuncio i andra spår. Invändigt nummer 1, Ynmekt Eripré. Är det 4, Nuncio som har kopplat greppet? 4, Nuncio före 3, Resolve. 4, Nuncio fixar det. Det är bland det kusligaste jag sett på en travbana. Ja, det bytte. Oj, oj, oj. Helvete, vilken häst. Va?